Ja, då var det för sent för att säga april, för nu är det nämligen då är söndag 2 april, så nu ska jag iväg till Salukapellet här, ha en egen predikan och så att, så nu ska jag åka rätt fram här då. Ha det bästa uppe. Hej hej. Ja, nu har jag haft en egen gudstjänst här idag och det gick jättebra, predikan och så vidare. Så jag har haft lite olika, så att vi har ett helt gäng som var här, det var roligt. Alla de som kom och så var trevligt. Så jag spelade lite sådana här improviserade toner tillsammans med Roland Grofter som var med mig här på gitarren också. Så det var jättekul att han kom med. Det var ju kul, lite jättetrevliga versioner med sådana här elgitarr till då, till pianot här då. Så att, och sen hade jag Napto som läste upp Bibel, toner för Markus, vi har hjälpt dem där en bit innan det här med korsfästelsen och det här då, så att, men så att, vi höll på kanske i nästan 50 minuter totalt då, så läste jag då här lite bön och sånt där, och välsignelsen på slutet och sånt där då, så att, och sen när vi fikat sist då, så att det var väldigt trevligt och roligt, så att det var en trevlig stund tycker jag, så att det var roligt. Så att nu är klockan då söndag eftermiddag här då, så jag ska se, klockan är väl 14:26 här nu då, så att jag ska ta hem en liten snabb vända bara med lite tunga noter så där, som inte behöver släppa dem om med mig, tänkte jag då. Så ska jag ut och åka lite grann och ta lite tur i alla fall nu när det är fint väder och så, så att men så att ha det bästa ihop, så ses vi nästa tag ni sen och så, hej hej. Jag har sitta inne lite på Ica här nu och ta lite tungt och prata med folk och så, trevligt. Så att jag har varit passa på att handla lite. Han har lite blandat jordgubbar och lite blandat. Och sen så har Jonis starka senap. Så där, så att jag har haft en trevlig konversation på sms då med henne i södra Sverige. Och var jättetrevligt att prata med henne. Och som, där jag hoppas att det ska ordna sig till det bästa. Så att, men så har jag ska ta ut en vända i det fina solvädret. Så att solen är fortfarande uppe. Nu är klockan. Så 18:48 är klockan. Jag var tvungen att hemma och vila ett tag och få med lite vatten i kroppen och sådär, så att nu ska jag ta ut och vända lite grann, så jag passar på att komma ut lite grann sådär. Så att ha det bäst länge. Hej. Ja, det ska bli ut och ta en tur nu då, men solen är uppe här då, så att ha det bäst. Ja, här var solen stark. Man kollar ner över backen, så att det är verkligen en, ja, det är, man ser så att det är en bit kvar innan solen går ner. Så att det är sånt här som kan vara lurigt när det blänker så där i Marcus sådär liksom. Det är skönt med solsken. Våren är på väg. 2 april idag. Klockan är just nu så mycket som 19:01 här på kvällen. Solen är fortfarande uppe så, och det droppar in på en, om man säger det, och de minskar väl sakta men säkert med högarna, så det är bra. Ja, jag ska ta och ta vidare till hålet tänkte jag. Så att jag är nere i ishallen och så. Tänkte jag här lite grann så. Skönt att komma ut i, ska kolla och se vad det är för temperatur då. Ja, det tydligen varit, ja, nyss har det tydligen varit 4 plusgrader, det blir ploppar ner till 3 plusgrader nu då. Det har troligtvis varit lite varmare ändå, solen har varit uppe hög och sådär. Så det märktes bort där bakom där på stället, så det är också så att det har smält bort ganska, alltså ännu mer då, så att yes, då, men då ska jag ta fara vidare då lite grann, så att ha det bra. Det här månen verkar ganska skarp idag. Solsken lite. Jag kan säga. Bara lite där. Det ska vara på stativ egentligen. Men den syns ganska hyfsat där. Så att jag hoppas att jag kan få en bra bild. Här ser man solen i backspegeln. Så att jag ska ta ett kort på månen. Jag tänkte så. Hej så länge.
Den här vyn tycker jag är väldigt fin här, åken här. Det brukar vara gräs annars i vanlig fall. Sen kan man se de här höbollarna här. Och sen när de blir inslagna i sån här vitt plast och sådär. Nu är det snö. Det drar ett tag innan det blir grönt. Först kanske det blir bara jord här först när man plöjt lite grann och sådär. Och sen när man har stått och ett tag så blir det väl så här grönt som växer upp. Så får se hur det blir. Men det var snyggt det här liksom. Den vyn där. Väldigt trevlig. Jag ska äta lite så. Jag ska ta för här bort åt det hållet. Nu kommer jag på den här vägen så åker mot Vibergs sängfabrik där och möbelfabrik. Så att det är där som man har snickrat min säng då, jättebra. Så att det är den superbra, den sängen är hållbar och stark. Man ser här på vägen då liksom, jag har tinat upp ganska mycket faktiskt har det gjort så att det. Sist jag såg den så var det mycket mer is och snö på vägen. Och så att jag kan se hur långt jag kan fortsätta här. Men jag kan åka ända fram till stora vägarna. Det går ju Västerbron och det sen då. Ni som inte bor här. Så att, ja, jag har varit mycket förut och städat och så. Jag kan sitta och åka så att jag får lov att ha fötterna lite bredvid här. Då, så att parera så att det kan vara lite knöligt här på isen och sådär. Men det ska nog gå bra. Så att ta det försiktigt. Så att jag ska se hur långt jag kommer upp. Hisslinge. Jag känner lite tyst om den här. Och månen i bakgrunden är så tjusigt här. Det är någon fågel här borta som hörs. Och älven här till vänster här. Eller höger menar jag, förlåt. Där är älven här nere. Det var lite mer isigt här då. Men det går bra. Jag har kört så här hela vintern. Så att ska jag klara av att ta den sista biten. Det var ju liksom en sektor. Det är bara en bit borta för där man ser att trafiken går där borta. Så. De kommer ju ner där den vägen inom sväng över bron där. Så kan man se lite lyktor som kommer där. Det är mycket bilar som. Man bor ner bakom där liksom. Jag har liksom här bakgrundsbruset från trafiken där på Riksväg 70 där borta liksom. Hör fågeln där. Skönt så här på kvällen, så alltså, skönt liksom lite tystnad här på det här stället. Skönt att komma här. Jag har lite. Så de här speglarna har riktigt bra, de här kanonbara speglar. Går lätt att ställa in så här liksom. Det var så snyggt med kromet också. Det var liksom, med, man ska nog hålla bra de här. Så det var två likadana så här. Så det. Jag har lite fåglar. Hackspettet är här också.
har lite fåglar i bakgrunden. Kul att höra det. Ja, det är sådana roligt. Jag kallar det för skägglavel. Jag kallar det för sådana roliga grejer som hänger ner på de här grenarna. Så det är som små skäggstompar som hänger där. Jag var på ett ställe där bara hängde en sån där och fladdrade så fint i vinden där. Så där det var för ett tag sedan förut. Men där det var på en annan video tillbaka till. Jag vet inte hur många längs sedan. Det kanske några hundra tillbaka där. Inte. Jag har snart upp i 1200 video. Så där är de som hänger där. Som. Ja, jag ska ta fara. Han har varit torkat träd där, kolla. Det verkar vara ganska torrt det där trädet. Det blir nog inte några löv på det där, tror jag. Det är nog så torrt som... Här då. Det har ju haft löv förut någon gång. Jag ska ta fara vidare bortåt här så att jag hoppas att kommer lite fågel här nu då. Det tycker jag brukar höra spara i den här kameran så man... Jag kör ju med den här mobiltelefonen Samsungens 10 Plus. Det kan vara den misstäcks. Hur gammal nu kanske snart 7 var, vet jag. Men den är bra tycker jag den. Och sen man kan redigera och klippa och sådär. Man kan ta göra video av en bild så blir det 3 sekunder så kan man redigera ner till 1 sekund. Och sen om man lägger upp en längre längd så kan man... Man på själv på lite känsla så här försöker ställa in så det blir ännu kortare klipp då, så att det kanske blir, man kan dela upp en sekund på kanske en 3, 4, 5 bit eller sådär. Men då får man göra på lite känsla så, för det finns inga sådana mätskala där då liksom, som håller reda på exakt hur mycket man gör, då får man kolla och testa sig fram själv då. Men det är kul att experimentera så att, men hej så länge, har det bäst, tro på själva. Kan jag sluta med månen här då? Sådär, åh hej. Och det kanske har varit sudd i månen här. Gubben i månen. Så. Hej hej. Jag stannade till lite där borta i Ibers. Sen för viktigt var det. Jag gjorde en filmning förut. Det var så här öppna. Så här helt när man eldade det där och så. Jag visste tillbaka. Det är där älven där. Åh, då kommer det bil här. Här nu så. Här kommer en bil plötsligt. Så jag fick lov att ställa mig lite åt sidan här. Men där är älven här då. Vad ser fint det här. Och det har bävern varit sist. Bävern har varit där. Det är som med bäverns gnagande på en stambit där. Så att, ja, det är sådana bäverbor länge bort över där. Jag ska se om man kan få med det sen. Så där. Den här byggnaden tycker jag så räcker det med den här fina. Den där, vad heter det, tegelstens, skostenen där och där. Sen var solen skyller lite på bergen där borta. Där. Det var toxen, man såg inte slalom där borta nu på det här Västerberget. Där. Det är inte, det har väl växt igen nu med massa träd och så. Det är västingborna som går där. Så att... Alla ni som inte bor här då. Så att... Slåborna är på andra sidan boende. Fint att se hur vi vinner mot bergen. Och solen går väl snart ner. Så där. Han ska ta och fara framåt här. Snart fara mig i vägen här nu. Och då är jag här. Kan man se lite grann. Det är älven här. Det var en lyxstolpe som står i vägen. Kan man backa lite med sådär då. Sådär kanske. Så jag borde göra sådär. Det är fint där. Tyvärr är det fint. Sen är det söder här då. Det är någon som eldar någonstans här. Så lite sådär. Om man har med eldar liksom såhär. Det luktar gott i luften. Sådär. Där har vi bäverbota. Ja, där. Så man kommer få lite skärpostack. Där.
Det är ganska stort. Det har varit flitiga byggare. Man ser att det är lite sådana här trästammar här och så. Det här. Jag vet inte om det är någon. De här långkneserna. Kolla, man måste se att det är lite dimmigt här. Något som eldar upp över där, lite rökigt och så. Vi ska ta en bit upp över där. Ja, fint där. Och sen mot bergen här, det är jättesnyggt där ju. Jättefin vy sådär. Ser man inte här. Där skulle man ha haft ett hus på toppen där på den där kringen där. Uppe där så har de ju haft sol ganska länge där ju. Så det, ja. Alltså månen lyser riktigt bra idag för att säga det. Eller solen strålar där. Det var väldigt skarpt. Sen inte kan jag zooma in lite länken så där. Men det, ja. Får vara glad för det som går. Kanske blir en hyfsad bild där. Det kanske blir fullmåne någon kväll kanske. Jag ser inte någon stjärna ännu på himlen. Det är lite fyrst ännu. Jag ska ta och åka åt andra hållet, tänkte jag. Här tar vi då en liten paus här vid den här skylten här då. På Älvdalen där så jag då blev väst igång. Det börjar bli lite kyligare nu på kvällen sådär. Nu kan vi se de skyltarna där borta. Man kan få mig in där ska se. Sälen här från 6,3 mil. Det tog jag en gång till McDonalds för länge sedan, för många år sedan. Hevsberg 1,1 mil. Månsta åt andra hållet där då. 5 kilometer sedan. På Fyrverk där åt här. Så att, fortsätter man vägen förbi där så rätt fram där så. Så kommer jag fortsätta mot Karlshavet. Så kommer man in på en minut där. Riksväg 70 kommer det så småningom då. Då går man till Idrottshärn och så här. Då kommer man väl åka upp där och se det så att, det är trevligt. Vilka vägar här runt omkring så det är kul. Där har vi slåborden där på andra sidan. Ja. Ja, det har kommit hit här upp. Så att, här var lite en ny container som inte jag sett där faktiskt. Det var en tjusig gul färg på den. Är lite rostig, men det är lite ovanligt. Så två bakom där och en grå där. Jag åkte rätt fram där förut. Så kom ut vägen här bakom då liksom. Där förbi. Jag ska ta och fortsätta en bit framåt och sen ska svänga höger där och bort mot idrottsgrejen där. Ska jag vända där bort lite sen och gå tillbaka. Här är en sån här lyftgran där igen. Jag tror det är någon ny de har satt upp där, jag vet inte det. Jag tror det är en annan nu. Ja, ha det bäst. Här till höger är bilskroten, men då kan man ha tagit bort alla bilar som var så högt uppe förut. De har plockat bort. I alla fall så... Det här blir väl fotboll sen till sommaren. Här ska jag säga, men då har man skyltarna och de här tittar jag väl för mig. Jag har inte tänkt på just de här. Det är väl för skoter när de är ute och åker antagligen. Så har de där. Små fina skyltar. Det är inte mycket sol kvar på berget här, inte det. Det var en liten gnutta sol kvar. Snart så går solen ner helt och hållet bakom berget. Det känns att det är lite kallt. Så att jag ska bara ta bara en liten bit till framåt och ska vända tillbaka. Tänkte ska jag få hem. Sen blir det då att sätta upp de här videobitarna då, tänkte jag då. Med intro och ändring och sådär. Så att ja, det var det här bakom här. Jag tänkte skulle få med det här fågelbåt där. Ett rejält. Det är lite gott uppe i
Där ligger den där. Och ser lite kortare på så. Så. Hej hej. Så. Sen ett litet, åh, är det någon små tomta som bor där kanske? Lilla minihuset där kanske, jag vet. Det är hotellet där då. Och sen där borta vikar rätt fram. Till det som inte bor här. Så att... Och skönt att komma ut på en liten tur även om det... Ja, det var lagom salt så där. Jag har inte hunnit frysa så att det känns... Så att det blir för mycket så utan... Det känns lite kallt i luften nu på kvällen så där. Och den här fågelholken kommer på att trilla ner där ju. Kolla, den har ju... Det är att bo upp och ner den där. Det blir lite lustigt. Den måste nog... Se om det är någon som ser detta nu och... Kan ta någon steg dit kanske och... Hopp den på rätt köl igen så att... kanske blir bra. Där ser man mycket kottar där. Och lite grann... Japp, då ska jag ta hem mot sätten. Ha det bäst. Ja, då blev det kvällen här. Man kan se en lite skymt av molnen där. Liksom solnedgången där. Det är ganska så lugnt typ så här på kvällen på. Oh, nu känner jag att det är en lipa i tigget här. Ja, så jag ska kolla vad det är för temp. Ja, en plusgrad visade nu då. Så jag trodde nästan att det var lite minus faktiskt då. Men det var det inte så. Det är väl snart ner på nollan så här. Så. Det blir lite så här när det fryser så här på vägen på vissa ställen och så. Man tar lite lugnt och så. Men det var en trevlig tur så här på kvällen. Det var mer vad jag hade planerat faktiskt. Jag bara liksom, jag blev bara så här. Bara liksom att jag får ut åket så. Hamnade liksom så att det var en trevlig tur. Så att, men som sagt var... Ha det bäst allihop och tro på själva och... Vad är de... Kan jag säga... Den här vinden tycker jag är så trevlig här mot bergen här. Hej hej! Det har blivit som ett litet jättra.